Du, jag fick en fråga på Twitter för bara några minuter sedan ifrån Mikko Grönholm. Han ville att jag skulle fråga dig om du fortfarande anser att fri wifi i kommunerna är en slags digital allemansrätt. Ja, jag tycker att det vore spännande om fler kommuner jobbade med fri wifi som ett koncept. Vi vet ju att flera kommuner gör det. Inte bara i Sverige utan runt om i Europa finns det ju kommuner som i vissa delar, i centrala delar eller parker, visar att här kan man ha fri wifi som en del av liksom en allemansrätt koncept som innebär ungefär som ett bibliotek fast i digital form, att man faktiskt kan koppla upp sig. Jag tror att det där kommer att komma allt mer. Vi ser att stora städer runt om i världen gör det. Rättsläget i Sverige har varit lite oklart och därför har en del kommuner inte vågat göra. Men din uppmaning till kommunerna är släpp näten fria, eller? Nej, jag säger att jag tycker det är smart om kommuner jobbar med en strategi för digitalisering. En del av en sån strategi handlar nog också om att vissa delar av stan kan ha free wifi så att medborgarna kan koppla upp sig och göra sina ärenden.